slow, but it's not typical. He already knows that my love is fine. Jag befinner mig här på Comfort Hotel Vinn i Umeå. Det är dags för elitträff för Brännbollsyran 2016. Elitträffen där de sidade lagen, topp 32 i Brännbollsyran, träffas, minglar, får reda på nyheter inför kuppen. Vill du vara där nästa år? Då är det bara att sluta topp 32 i Brännbollsyran. Stoppa Salming, det är kampanjen för årets kupp under Brännbollsyran. Det är där du får 10 000 kronor om du slår ut de fyrafaldiga mästarna Salming ur kuppen. Vi hörde med några av lagledarna här på elitträffen hur just de ska stoppa Salming. Mighty Blackout kommer stoppa Salming om vi möter dem. Det är ett riktigt tajt gäng och de har en benhård vilja och de vill verkligen någonting med sitt brännbollsspel. Får jag en otrolig boost utav alla som stöttar oss under matcherna. Salming skulle naturligtvis bli negativt påverkad utav våran klack GFE. De satsar stenhårt, det är ett hängivet gäng bakom GFE och även inom Mighty Blackout, ett bra samarbete mellan både laget och supporterklubben. Lokalt tränar jävligt mycket, vi är relativt unga men börjar ändå få lite rutin. Salming har vunnit genom att de har inte blivit utmanade av rätt lag. Arrogans, de har vunnit för många år så de är lite lata tror jag nu. De orkar inte träna lika mycket som oss. Jag ska köpa en jävla massa kinderägg till Erik Boström så han inte orkar springa. Jag vet inte, det är svårt att peka på något sådär. Men de brukar ju rulla på rätt få spelare så att om någon av deras liksom nyckelspelare blir skadad så kanske de får kämpa lite mer. Men Bente Bullen kommer att vara bättre än föregående år. Alltså de senaste, vi har ju haft några tunga år. I fjol var vi nästan skadade halva laget tror jag. Så att, jag tror inte de vill möta oss i Bente Bullen i alla fall. Så kan jag säga. Vi i de röda kommer stoppa Salming. Nej, men de är duktiga. De är stabila på hissa och de tar sig runt jämnt. Men det ska ju ett slut någon gång det också. Salmings svaghet skulle jag tro att om det blir en medvindsmatch så kanske deras poängslagarna inte fungerar. Ja, Petter, det har varit mycket reaktioner på kampanjen och sen du kallade dig själv för brännbollens Messi. Vad säger du om det? Nej, men det är ju så. Alltså, sanningen kan ju sticka i många ögon. Så är det ju. Men vi har ju vunnit 4 år i rad nu och 2012 vann vi ju väldigt enkelt. Sen har det blivit lite mindre nästan för varje år. Så i år då tänkte vi att inför 2012 tränar vi ändå rätt mycket, så i år ska vi träna lite mer och då finns det ingen som kan slå oss. Så är det. Du har ju träffat några av lagledarna här på elitträffen. Är det något lag som gör er rädda? Nej, egentligen inte. Om du vill stoppa Salming, då måste du anmäla ditt lag till Brännbollsyran. Och det gör du senast den 20 maj 16.00.